MSB har regeringens uppdrag att se till att utbildning och övning sker kontinuerligt inom svensk krisberedskap. I uppdraget ingår också att samordna och inrikta samverkansövningar. Övningsinriktningen, ja, den ska stödja myndigheter att utveckla förmågor att hantera olyckor, kriser och krig genom just samverkansövningar. Målet är att åstadkomma förmågeutveckling i samhället genom att fokusera på vissa prioriterade förmågor. Men varför behövs det ett inriktningsdokument för övningar? Och hur skiljer sig det från alla de andra vägledningarna och stöden som MSB publicerar? Mer om detta och vad som egentligen omfattas i ordet förmågor ska vi prata om mer nu med Anton Basik som arbetar till vardags med att analysera övningsutvärderingar. Han har också varit huvudansvarig för övningsinriktningen. Till sin hjälp har han haft Camilla Ungerur som är ansvarig för samordning av EU-internationella övningsfrågor och Aria Honarmand som varit med och tagit fram den nationella övningsstrategin och som till vardags utvecklar nya övningskoncept. Om vi ska reda ut lite begrepp här nu då, prioriterade förmågor, vad innebär det? Om jag börjar med förmågor. Förmåga det är något vi ska kunna utföra vid en händelse. Till exempel, vi ska kunna upprätta en lägesbild, vi ska kunna dela lägesbilden, vi ska kunna kommunicera med aktörer på rätt sätt. Så allt det är förmågor vi måste kunna utföra. Och att vi har prioriterat, det är just att vi fokuserar på vissa förmågor under de kommande åren. Mm. Och om jag vänder mig till dig då, Aria. Hur kommer det sig att det är just de här tre prioriterade förmågorna ni har valt ut? Ja, det kändes helt rätt bara. Nej, men vi har nyttjat massa material. Mycket covid har vi tittat på, händelserna, NRFB och andra inriktade dokument. Tidigare händelser, övningar, allt vi kunde ta tag i som hade med krisberedskap att göra. Så det har vi har kollat bakåt, men även kollat framåt. Vilka förmågor vi tror ger största effekt i krisberedskapssystemet. Mm. Och det är de här tre som vi tror på. Mm. Men övningsinriktningen innehåller ju inte bara förmågor. Ni nämner även aspekter. Mm. Vad är en aspekt? Det var faktiskt den vanligaste frågan vi fick in under remissrundan. De tre förmågorna som jag nämnt, de är omfattande. Så därför har vi brutit ner det i aspekter som beskriver vad det handlar om och hur man kan öva för att uppnå förmågeutveckling. Och de är inte någon speciell prioriteringsordning utan alla hänger ihop. Och de ska då hjälpa, stödja aktören att formulera mål och syfte för övningen och hur man ska planera sin övning. Kan du ge mig några exempel på aspekter? Om vi tar samverkan och ledning så finns det ju aspekter, samlade lägesbilder. Det finns stabsmetodik, det finns cybersäkerhet som exempel. Mm. Att öva samverkan och ledning. Mm. Aria, måste man öva allt i inriktningen? Mm. Visst vore det kul om man kunde det. Nej, det behöver man inte göra. Snarare så bör man som aktör, oavsett om man är offentlig eller inte, göra en behovsanalys internt för att se först vad är ens behov och sedan använda övningsinriktningen och se okej, där finns det en koppling. Jag skulle vilja lyfta lite här kopplingen mellan utbildningar och övningar. Hur ser ni på det? Ja, det finns ju en naturlig koppling vad gäller utbildning och övning. Båda syftar till att öka eller höja förmågan eller utveckla förmågan hos individer och organisationer, enskilt eller tillsammans. Så där finns det en naturlig koppling. Sen är det ju att många aktörer har en gemensam övnings- och utbildningsplan, så man håller det ihop. Om jag får lägga till där, för vi har ju sett, vi läser ju övningsutvärderingen som kommer in varje år, då har vi sett att de aktörer som har genomfört en utbildning i anslutning till en övning, det kan röra sig om ett 2 timmars seminarium eller en 4 dagars utbildning i stabsmetodik, de har också visat bättre resultat i utvärderingsresultat.
Så att kombinera utbildning och övning är ett bra sätt att utveckla förmågorna. Och inte bara det, jag måste också nämna att Anton som har lett den här processen har sett till att vi har verkligen förankrat oss internt. Så med utbildningsinriktning, de som har ansvaret och tagit fram det, vi har förankrat och sett till att det här dokumenten passar väl ihop och inkorporerat den väldigt väl. Så det finns det här som sker bakom kulisserna också. För det du nämner nu är att vi har beskrivit i övningsinriktningen relevanta utbildningar som är direkt kopplade till aspekterna och förmågorna. Och det är kopplat till beredskapsdelen av alltså vad syftar övningar till. Det är att bygga upp beredskap och utbildningar är ju viktiga verktyg i det hänseendet. Sen är det ju, man kan ju ha kommit olika långt i sin beredskap. Så att ibland så behöver man ju mer utbildning, mindre utbildning, mer övning, mindre övning och så vidare. Men de hänger ihop, de bidrar tillsammans till en helhet. Mm. Jag skulle höra lite med dig, du jobbar ju till vardags med internationell övningssamverkan. Hur kopplar den nationella övningsinriktningen till internationell övningssamverkan? Det här är en nationell inriktning utifrån den nationella övningsstrategin. Men vi vill inkludera EU-internationella dimensionen för att bildar eller för att eftersträva den här helheten som vi vill gärna ha. För samverkan har vi med aktörer inom Sverige men också med EU-internationella aktörer utifrån de avtal och åtaganden som vi har. Men också utifrån den situation som kräver. Coronahantering är ju ganska tydlig exempel. Och det märker vi också, vi är en del av en större helhet. Nationellt kan vi fokusera på, och det är väldigt viktigt, det här nationell inriktning. Men vi måste också kunna öva, utveckla förmåga och samarbeta inom EU, som det är egentligen nästa nationella gräns på något sätt. Och den internationella samverkan som nämndes här. Om jag tillhör en bevakningsansvarig myndighet och jag använder mig av övningsinriktningen, har jag då beaktat totalförsvarets behov? Ja, det har man. Vi har verkligen tittat på de underlag som vi hade när det gäller totalförsvarsplaneringen. Dels de utvärderingsrapporter från TFÖ 2020, de aktiviteter som genomfördes som vi hade tillgång till, har vi läst och analyserat. Men även handlingskraft, som är det dokument som MSB och Försvarsmakten har tagit fram tillsammans, som beskriver 6 fokusområden inom totalförsvarsplaneringen. Så i övningsriktningen så har vi en aspekt som heter stödja Försvarsmakten, och dessutom har vi ett kapitel, ett kort kapitel som beskriver just kopplingen till handlingskraft. Mer information hittar du på webbsidan msb.se under fliken utbildning och övning. Du är också varmt välkommen att kontakta oss via mail, och då gör du det på ovning@msb.se. Och med det så vill jag tacka Aria, Camilla och Anton för insynen i övningsinriktningen för 2022 till 2026. Tack för idag.